God afton! Vad har vi för tid? 3 minuter i, det är inga problem. Det är hur lugnt som helst. Satan, vad kallt det var idag. Vad händer med världen? Tjena Erik, Svärd också. Hoppas ni har det bra. Jag tänkte jag ska packa dina grejer i helgen Erik. Jag är ledsen att jag inte hann med det nu sist. Men vi löser det i helgen. Det finns ju en del smått och gott här. Jag har dratt iväg ungefär 15 paket om dagen. Sist där nu. Och idag gick det iväg mycket stora grejer. Så det finns att göra, som de säger. Det finns att göra. Ja, paketet blir bara roligare och roligare med tiden. Vi gömmer dem här lite, ska vi se. Den här blir cool. Det var riktigt länge sedan jag körde en 14-15 SP Game just. Tjena Micke och Robin också. Hoppas allt är bra med er. Nu är det dags att dra monster igen. Vad tror ni? Har vi en bra dag på gång? Jag tror vi har en bra dag. Okej. Tjena Johan Zachrisson. Välkommen in i våran kära värme. Här brukar vi sitta och ha det gött. Snacka skit om Flyers och Penguins ungefär. Tar väl upp ungefär halva breaken. Och sen är det någon som ska komma med något dåligt om att Washington aldrig har vunnit Stanley Cup. Och så brukar det balla ur sen. Nej då. Jag bara skojar. Jag är lite av ett Washington-fan. Och vi är ju kass. Nej då. Vi kör gubbar. Vi smyger igång med en blaster som start. Ja, jag tycker det är lite tråkigt att vi alltid ska behöva vänta en eller två dagar extra. Men det är ju inget vi kan göra åt med nyreleaser. De kommer ju från en vit. Alltså det finns ju bara en man kan köpa ifrån. Och han gör ju det så fort han kan liksom. Men det blir coolt på söndag istället. Blir det dubbelt break på söndag. Kör vi något mixed igen och ett synergy case. Det blir coolt. Då kör vi. Lycka till allihop. Vi börjar med ett base pack. Skräpet där nu. Nej, David. Det får inte hända. Ytterligare base. Tjena Filip och Öman också. Och David verkar vara i en drömvärld av något slag. Ah, 3 base pack till en början. Aj aj aj. Man vet ju exakt vad man får i de här. Så att det gör ju ingenting om de kommer först. Tjena Bexelius. Hoppas allt är bra med dig. Bös.
Jag har bara ett mixed break uppe nu, David. Så det borde vara det om du inte vet något annat. Kvällens första träff går till Arizona Coyotes. Anthony D'Angelo. Mark Yuki. Det är bra, Kenneth. Det är riktigt bra med mig. Det har gått bra på mitt ordinarie jobb också idag. Oh, nice! Snyggt! Vi har en Young Guns Canvas till Ottawa på Thomas Chabot. Ja, hälsa Olle också. Hoppas ni har det gött ihop, grabbar. Jag tror vi får, när man får en canvas, så jag tror inte den hänger ihop med de vanliga. Vi ska väl ha två stycken vanliga jungles på GR också. Här ser man base. Usch, bort med den. Hallå Petri. Nu så. Vi plockar en jungles till Devils. Det är på herr Miles Wood. Miles Wood Devils. Ja, den är helt okej. Rickard var här innan. Han skrev för en stund sedan. Winnipeg Jets. Patrik Laine. Rookie Portraits. Nu är Klasse här också och bara förstör. Bara förstör, Klas. Är du med idag, Klas, eller? Det blir ju ingen synergy. Det är kaos. Oj då. En retroparallell på Shea Weber. Montreal Canadiens. Montreal. Och förhoppningsvis en jungles kvar här nu. Förhoppningsvis. Jajamän. Två stycken jungles plus en canvas. Och vem är det då? Ja då, helt okej. Okay. Det är Nikita Soshnikov. Toronto Maple Leafs. Jungles. Trevligt. Där plockades första egna boxen till efterbreaket. Tack för det, Paul. SHL. Ah, klassiskt, ja. Ja, just det. Då är jag med. En portfolio på ingång. Drar vi en god auto här nu, hoppas vi. Och någon memorabilia också, förhoppningsvis. Vi börjar med Arizona Coyotes. Max Domi. Rookie Phenom. Wire Photo. Max Domi. Det finns ingen som håller på håller tummarna för Flyers, David. Det var det dummaste jag har hört. Vancouver Canucks. Ben Hutton. Rookie Phenom. Vi får lite Wayne Gretzky till Kings. En wire photo. Det är mycket Gretzky i Kings nu för tiden. Ja. Du får nog vakna nu, David. Islanders. Shane Prince. Rookie Phenom.
Nej då. Flyers är bra. De har varit riktigt bra på slutet, men... Oh, wow! Trevligt! Grattis, grabbar! Allt med McDavid är ju bra. Vi har mer Vancouver. Jake Virtanen. Rookie fina on wire photos. Det känns som det har varit riktigt, riktigt bra boxar det sista. Allting verkligen. Jättegott. Oh, nu kommer den. Flyers och Claude Giroux. Profiles material. Antoine Bibeau, Toronto. Rookie phenom. Bara inte Pittsburgh vinner så är jag nöjd. Kolla. Mera Gretzky Kings. Portfolio. En black and white art card. Inte alls fyskam. Jets. Nicholas Pitan. Rookie phenom. Winnipeg Jets. Montreal, Guy Lafleur. Jag brukar kalla dem High Series. De är short print base. Högnumrerade. Malcolm Zuban, Boston Bruins. Tjena Hetfield. Hur är läget? Var inte du åkte skidor eller något? Vi har en rookie phenom på Matt Murray, Pittsburgh Penguins. Penguins. High Series, Ryan O'Reilly, Buffalo. Sabras. Sabreso. Hoppas Boston vinner. Devils, Joseph Blandisi. Rookie phenom. Joseph Blandisi. 33 minus. Holy smokes. Tampa vill du ha alltså. De brukar ha det tufft alltså. Brady Shea, Rangers. Rookie phenom. Tampa är nog fan generellt det sämsta breaklaget alltså. What the fuck? Okej. Okay. Okej. Okay. Nu kan ni börja ladda gubbar. För nu kommer en riktigt sjuk träff. Vi har rookie phenom. Charles Hooden. Montreal Canadiens. Nu kommer något riktigt sjukt gubbar. It's insanity in progress. Victor Arvidsson. Nashville Predators. Rookie phenom. Rookie phenom. Brian Leetch. Wire photo. Rangers. Rangers for the win. Rookie phenom, black and white art card. Nikolaj Ehlers.
Sharks är tuffa också. Så gör vi. Get ready, boys. We have Connor McDavid. Rookie Phenom Wire Photos. Autograph. Holy fucking smokes. Kaboom. Brutal, eller? I en jävla portfolio som ni brukar säga att den är så dålig. Ha? Ja, jag antar att du som har Oilers vill bekosta en sån här. 20 spänn är det väl värt, va? Connor McDavid, rookie, auto. Kaboom. Ja, inte fy skam. Det var typ hela det här breaket betalt. Totalt sett alltså. Ja, och... ja, det där var ju sjukt. Ja då, Kristensson, du har fått 2 stycken Gretzky-paralleller, inserts. Hittills, till Kings. Saftblandaren är inte bättre när jag börjar snacka engelska. Då vet man att det är något bra på gång. Ja, wow, häftigt. Stort grattis till Edmonton Oilers. Men vi har ju 1, 2, 3, 5 boxar kvar. Oh my girl. Då kör vi en 16-17 Fair Showcase. En riktigt rolig box tycker jag. Mycket blandat, smått och gott. Och varför inte lite Connor McDavid? Red Glow till Oilers. Red Glow. Jaha, Oilers var kvar väldigt länge. Johnny Gaudreau, Calgary Flames, Metal Universe. Glaskula. Oh, den var riktigt snygg alltså. Mark Messier, Scoring Kings till Rangers. Riktigt trevligt kort. Jag köpte ju en saftblandare, en liknande i alla fall. Men så när jag fick den så var det ju för fan, då hade batterierna frätt sönder den här skiten. Jesse Puljujärvi Oilers, Rookies från Flair Showcase. Jesse Puljujärvi. Fan vad sjukt. En McDavid-auto redan alltså. Nu är vi igång gubbar. Fokus, fokus. Filiokus. Pavelski och Sharks. Scoring Kings. Coolt sätt faktiskt. De är imponerande. Nej, den var från webbhallen. Jag orkade inte hålla på och krångla med det så jag slängde skiten. Ja då. Nej, usch, vad fan är det här för skit? Nej då. Grattis Flyers. Vi har en Travis Konecny Hot Prospects Auto nummer till 299. Till Philly Fly.
Det är någon som har en jackpot på gång idag. Drake Kajula Ultra Rookies 599x. Drake Kajula. Ja, Oilers har ju levererat hittills. Det ska man inte säga något annat än. Jimmy VC, Metal Universe, Rangers såklart. Jimmy VC. Det är Red Wings och Dylan Larkin, Metal Universe. Metalluniversum. Mattias, ja, han har fan förtjänat det. Grattis Mattias. Winnipeg Jets, Kyle Connor, EX parallell, mycket vacker, grön, blänkig blänk, blinkig blink. Oj, här är något udda, udda grejer, här kanske bara saknas något kort här i, här då. Patrick Kane, Chicago Blackhawks, Flair Showcase. Jag tror det är första gången Mattias Magnusson tar Oilers någonsin. Världen är livet orättvist som man kan säga. Ja då. Oilers, Red Glow på Eberle. Kom igen nu då, ge oss någon riktigt cool autopatch eller någonting istället. Patrick Roy, Montreal Canadiens, Flair Showcase. Det är Sebastian Aho, Carolina, 499x. Skybox Premium Prospects. Sebastian Aho. Hittills Oilers break. Ja, men det kommer mer. Vi är inte färdiga på långa vägar. Vi har ju bara tagit de enklaste boxarna än. Oh, nice! 25-exare. Greg Gilbert. Till Chicago. Och den ser ut att vara... Ah, nice! Jersey numbered. Han har nummer 14 på tröjan sin. Och här står det 14 av 25. Så det är ju också trevligt. Nummer 14 ser ni där. Så det är ju samlarvärdet för många lite extra. Sebastian Aho igen, Carolina Hurricanes, Rookie, Flair Showcase. Flair Showcase. Anze Kopitar, Red Glow till LA Kings. Red Glow. Det här känns konstigt, så det borde kunna vara något bra i sista paketet här nu. Om jag minns hur de här boxarna är så känns den här lite svag än så länge. Det finns väl bra och dåliga såklart. Det verkar vara en dålig. Travis Konecny, Flyers, Metal Universe. Ja, de är roliga ändå. Spänningen är total på de rackarna. Vad fan sen tar man nu då? Nej, men vi provar en puck. Vi provar pucken. Oj, vad dålig plastar den har. De har gjort något skumt med plastningen. Ja, de har plastat den snett bara.
Det är inget konstigt med det. Ja, vi får hoppas att de är bättre, Filip. Sämre kan de knappast vara. Puck på ingång! Wow! Monsterpuck! Monsterpuck på ingång! Det är Martin Broder! New Jersey Devils! Wow, boom. Martin Broder. Och det är ett Steiner Authenticity, alltså ett riktigt, riktigt bra bolag som har garanterat äktheten på det här. Ett bra bolag, men ett trovärdigt känt bolag. Coolt. Grattis, grattis Devils alltså. Muffit, muffit, muffit. Schablon, schablon. Fan gör vi nu då? Vi kan prova, vi kör SPX-en. Vi provar att köra en SPX. Det förstår jag. Grattis Olle. En magisk puck fick du. Det är inte många som har en Broder med äkthetsintyg i världen. Eller i Sverige i alla fall. Världen finns säkert massvis. Oh wow. Vi börjar med Redemption till LA Kings och Anze Kopitar Superscript. Mycket trevligt. Superscript LA Kings. Oh wow. Lustrous Rookies, Arizona Coyotes, Clayton Keller. Sweet. Och den här är bättre än man kan tro. Grattis Arizona. Vi får ett base-kort tror jag. Rangers och Kevin Shattenkirk. 299x. Kevin Shattenkirk. Lustrous Rookies Jersey. Madison Bowie. Washington Capitals. De här är fantastiskt vackra, de här korten alltså. Så häftig, häftigt upplägg alltså. Designen är magisk. Två boxar kvar. Vi har ett stycke Lord Stanleys mug. Och en 1415 SP Game Used också faktiskt sen. Dra något fett till. Ja, ska försöka. Här har vi basekorten. Base, base, base. Och nej, jag var ett till base. Första träffen här i heter Bob Nystrom, New York Islanders, hoisting the cup jersey. Silver version. Silver version.
Okej, coolt. Vi har en random på ingång mellan Islanders och Vancouver Canucks. Billy Smith och Tiger Williams. Även den är silverversionen. Då ska vi lotta lite. Se vem som har mest flax idag. Högst upp efter tre vinner. Balayen. Den går till Vancouver Canucks. Och Tiger Williams. Stanley Cup Rivals. Och så ska vi eller inte avsluta, men vi har ett riktigt coolt kort här. De här har jag inte sett allt för många av. Colorado Avalanche. Patrick Roy. Ringleaders. Jag har ingen aning. Jag tror aldrig jag har sett ett sånt där kort. Så den kan vara en raritet. Faktiskt. Grattis Colorado. Ska se. Redemption card. For details, ja, den här har nog gått ut, tyvärr. Men det är en Lord Stanleys mug, Bill Barilko. Och det står... Jag ska läsa här. Flipped puck pass currently among... Jag tror det är Montreal. Men vi ska se. Det är lite oklart. Han är avliden han grabben. Nej då, Toronto Maple Leafs. Har vi på den. Toronto Maple Leafs. På den rackaren. Oh, wow. Först har vi Detroit Red Wings, Darren McCarty. Hard signed autograf. Detroit Red Wings. Och sen en riktigt cool auto faktiskt. Denna gången till Chicago Blackhawks, Glenn Hall. Chicago Blackhawks. Och så avslutningsvis, 14-15 SP Game Hoppas vi på slippa redemptions här nu, för de har ju gått ut i så fall. Oh my god. Så gör vi. Först ut, Toronto Maple Leafs, Brandon Kozun. Rookie auto. Brandon Kozun. Och en trevlig jersey till Pittsburgh och Mario Lemieux. The Jersey one. Ottawa Senators, Craig Anderson och Robin Lehner. Authentic Fabrics. Authentic Fabrics. Och en Red Wings, Hasek och Chelios. Dual Authentic Fabrics där också. Och så ska vi avsluta med ett riktigt saftigt kort till våra kära Blackhawks. Teuvo Teräväinen,
Draft Day Marks. Nu är jag till 35x. Sweet, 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 sweet. Då där har vi en nu. Grymt. Idag var det storlagen som vann, kan man säga. En liten dink på hörnet där. Ja, den är väldigt liten. Vegas, ja. I SPX är de med. Och även i fler showcase. Redemptions. Men det är inte mycket Vegas. Det är svårt. Ja, jättetack allihop. Det är inte dåligt att dra en draft day marks på Terravainen, Broder, Puck, Conor McDavid, Auto och massa smått och gott blandat. Det är ett så pass litet break. Så det är ju väldigt, väldigt häftigt. Ska vi se personliga boxar nu då. Så. Vi ska ju såklart ta del av lite extra action. Ska vi se om det är ingen. Så gör vi. Och ska vi se. Detta är då en personlig box till en av våra hjältar som förser oss med underhållning. Så gör vi en SP Game Used. SP Game Used. Så. Så. Då. Ja, precis Peter, de glömde lägga i Vegas. Okej, okay, get ready, get set, let's go, let's go. Lycka till Paul. En 17-18 SPN just på ingång till dig min herre. Parati, parati. Soft the sleeves and top order. Du kan köpa hur många boxar du vill, Bexelius. Vi behöver fler hjältar som förlänger den här kvällen idag. Bara du inte tar någon SHL-box med 48-pack. Okej, okay, då kör vi Paul. Jag önskar dig all lycka till i världen. Som sig bör. Oh, nice. Först har vi i alla fall Pierre-Luc Dubois. 219-exare. Authentic Rookies. Rookie. Sen har vi en trevlig base. Numrerad till 91. På Tarasenko. Tarasenko. 91. Victor Mete, rookie auto.
Rookie autograph. Vad fasen är det här för coolt? Och varför inte en relativt vacker patch? Taylor Hall. Den är riktigt rolig faktiskt, för han är ju ruggigt vass i år. Så det är ett bra kort. Taylor Hall. Skills Fabrics patch. Hayden Fleury, en rookie sweaters 199x. Hayden Fleury och Christian Fischer är, ja, Arizona spelar ingen roll, men det är en rookie auto. Nej, inte rookie auto, rookie jersey nummer 1 till 399. Nice. Ja, Taylor Hall är väl det överlägset bästa kortet där, va? Om jag får tycka till. Tack så mycket. Hoppas du fick något kort du gillade. Paul. Polly, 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 polly. Okej, så gör vi. Ding dong, låter datorn. Betyder att. Det är. Bara massa skit som har hänt. Så tack så mycket än en gång, Paul. Rätt nöjd, kul att höra. Alla kan ju inte få en Connor McDavid auto, va? Vad är det för värld vi lever i? Hit parade. Oh my god. Jag har ju hur mycket som helst, Bexelius. Du kan faktiskt gå in på hemsidan. Om du går in på cardland.se och så söker du på parade till exempel. Vi ska se. Jag kan göra så här. Så här gör vi. En sekund. Ska jag få upp det lite snyggt här. Vilka grejer man har för sig här nu, va? Det gick inte. Teknisk problem. Nej, jag lyckas inte. Men om du går in på cardline.se och söker på parade, så får du upp en drös. Men det finns ju foton. Jag har inte sett någonting på Synergy, Jonas. Hit Parade Auto är ju ett stort foto. I en sån. Om det är den för 349 du tänker på. Då har du ett stort foto signerat. Synergy känns lite full force-aktigt. Magkänslan säger att sisådär, om man ska vara ärlig. Sticker autos för det priset. Och en per box. Det får vara mycket numrerade kort. Mycket lågnumrerat för att det ska vara något vast. Kanske en rolig breakbox dock. Känns det som absolut. Men lite blandat. En hit parade rookie. En sekund. Hit parade rookie incoming. Ja, nice. Tack, Glenn. Vi kör den efter Bexelius då. Han skrev precis före. Precis före.
Två auto på 10 box. Eller var du... Kom igen nu. Japp, då ska vi se. Ge mig en sekund. Ska bara plocka bort den från hemsidan. Rookie edition. Där har vi den. All right, då kör vi. Önskar dig all lycka till i världen. Del mundo. Kjötiara para todos. All right. Det är en riktigt coola autograf överst i alla fall faktiskt, kan jag säga. Okej, lycka till Bexelius, kör vi. Lycka till, lycka till. Först har vi en Black Diamond Rookie Gems. Noah Welsh. Quad Diamond, så den är helt okej. Quad i quad. Young Guns, Michael Ryan. Young Guns, Michael Ryan. Ultimate Rookies på Jesse Schultz. 699X. Jesse Schultz. MVP Rookie, David Bryan. Vem är David Bryan? Hallå. Ultimate Rookies. Mike Card. 699X. Mike Card. Och en Young Guns också på Jesse Schultz. Kom igen då. Lite goa gubbar här nu. Ultimate Rookies. 399X. Bracken Kearns. Bracken Kearns för Ultimate. Ladislav Schmid. Rookie Gems. De är riktigt snygga de här faktiskt. Cade Fairchild. Ultimate Rookies. Mycket no-namers. Det duger inte. MVP rookie Matt Lombardi. Lombardi, Calgary Flames. Young Guns, Jean-François Racine. Racine och nu kommer den roliga i alla fall. Den sticker ut lite. Oj, förlåt. Marquee rookies Niklas Bäckström. Trevligt. Han är inte dålig där. Rob Schremp, Marquee Rookies. Rob Schremp. Zach Kassian, Authentic Rookies. $699, Zach Kassian. Sen har vi en herre som heter Jean-Philippe Levasseur. Authentic Rookies också. 699. Young Guns French. Zach Hamill. Jeanot Lanzeur. Jeanot Lanzeur. Dual Fabrics på Ilya Kovalchuk. Ilya Kovalchuk. Och en samma
variant på Jordans dal. Be a player auto på David Clarkson. Och avslutningsvis en häftig autograf från Autofacts på Bob Bourne. Ja, trevligt. Du slapp ju alla de här Heroes and Prospects-böset i alla fall. Det får vi vara nöjda med. Många, många okej kort kan man väl säga. Tack så hjärtligt, Bexelius. Då ska vi se. Måste jag bara kolla så jag tar rätt produkt här till dig, Glenn. Autograph. Nej, då var det inte den här. Jag hade tagit fram en Series 2. Men du skulle ha Series 1. Så jag kommer tillbaks. Spännande. Spännande Glenn. Du får det från en ny case. Fresh case alltså på ingång. Vad fasen var det Synergy kostade? Det står på hemsidan. Jag kommer inte ihåg vad det skulle ligga på. Okej, Glenn, du får säga en siffra från 1 till 10 då, så tar vi uppifrån. Ettan är alltså den översta, helt enkelt. Sju. Ska vi se. Ett. Två. Tre. Fyra. Fem. Sex. Sju. Sjuan tar vi där då. Oj. Number seven is yours, my friend. Okej, Glenn. Är du redo att ta över världen? Se till när du är redo. Kör vi. Sista kortet var på Bob Bourne. Bobby Bourne, gammal legend för Islanders. Det är bara att köra. Då kör jag. Då hoppas jag att sjuan ger dig lycka i livet. Winnipeg Jets. Är det Paul Postma eller vem är det? Nej, det är Brian Little. Brian Little. Winnipeg Jets. Brian Little. He is the small man. The littlest man in the world. Tack så hjärtligt Glenn. Jag vet inte om det är något monster. Men det är en god gubbe i alla fall. Han är bättre än vad jag är på ishockey. Det kan jag säga dig.
Tack så hjärtligt, Glenn. Uppskattas, det vet du. Du gör det så snyggt när du går in på hemsidan och köper också. Det gillar jag. Det gör att jag slipper inventera så ofta. Så. Nej, men Tobbe, det går jättebra. Jag bara säger till när du är färdig med det och redo så knäcker vi igen. Tackar, tackar själv, Glenn. Brian Little, är det han man drömmer om att få, eller? Eller vill man ha någon? Kör! Då kör vi! Önskar även dig lycka till då, Tobias. FP Game News, det verkar falla i smak. Börjar ta slut här nu. Får se om det går att få tag i fler, för folk gillar ju de här. Tyvärr är de så svåra att få tag i. De här nyare boxarna. I någon större mängd i alla fall. Okej. Ganska cool start. Vi har Matt Duchene, en autograf i typ silvrig penna kanske. Ja, det är en silvrig penna. Matt Duchene. Très bien. Kort nummer två. Brandon Manning. Stadium Series Fabrics. Från utomhusmatchen där. 25 februari 2017. Vi har en jersey på Sean Monahan. Jersey. John Hayden. Authentic Rookies Orange. 113x. Authentic Rookies Orange. Oj, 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 oj. Vi har Henrik Lundqvist. 139x orange parallell. Och här kommer en riktigt cool träff kan jag säga. Stort grattis till en Supreme Skates. Numrerad till 15 på Claude Giroux. Det är alltså, de har svarvat sönder hans skrilla alltså. Jävlar, vilket coolt kort. En skrisko. Supreme Skates. Ja, den är ju riktigt häftig. Grattis till den, Tobias. Smack. Häftigt. Stort grattis. Och tack till dig också såklart. Jag hoppar du nu med denna. Vad känner du, Tobias? Känner du glädje? Lycka? Glädje eller lycka? Du får bestämma. Ja, det är riktigt coolt. Jag har suttit och spanat lite efter sådana och de är dyra de jävlarna. Och Claude Giroux är väl en okej spelare. Må jag säga. Tack själv, tack själv.
Snart har jag fått in mina nya Cardland-boxar igen. Jag har några kvar från den gamla, men jag kommer köra en high-end-variant den här gången. Får vi se om det går. Jag har tagit bort dem lite enklare, så kör vi bara bra kort. Och jag tror ni kommer vara väldigt nöjda. Det är fyra kort i varje. Priset kommer ligga på typ 750 spänn för en sån. Och det finns godbitar. Godbitar. Mycket coola grejer. Lite överraskningar och sånt också. Glenn. Ja, Micke, jag förstår det. Livet är orättvist ibland. Nej, men på söndag blir det nog häftigt då. Då har vi ju ett casebreak som nästan är fullt redan. Och sen kommer jag köra ett mixt med lite blandade boxar igen då. Och då kör vi lite större tycker jag. Söndagar är ju häftiga. Är det någon mer som är sugen på någonting? Eller ska vi ta helg? Vad tycker ni, boys and girls? Ja, just jävlar ja, den ligger på kampanjpris. Det var bra du sa det. Jag la upp den andra på 499. Men det ska vi såklart korrigera. Nu ska vi se. Tvåårsjubileumsgrejen. Den måste jag ju ta bort också. Men du får ju det för det priset såklart. Och är det någon som vill ha någon mer sån så kan jag lösa det priset idag. Vanligtvis kostar de 499, men nu släpper jag dem för 399 då. Ska vi se. Här är helt glömt att ändra. Så. Rookie edition. Där har vi den. Då lägger vi på. Så. En sekund då. Kommer tillbaka snabbt. Här har vi den, Rookie Edition. Nu kör vi Micke. Lycka till. Jag måste se, jag vet inte. Jag har faktiskt inte sett vad du har skrivit. Det laggade till och stod att sändningen hade avbrutits några sekunder där för mig. Det ska ju finnas i bonushits. Det var länge sedan jag drog den. Det måste finnas många par någonstans här. Det var coolt att dra en sån. Ja, då kör vi. Lycka till min vän. Vi börjar med Mark Stahl, Ultra Rookie. Mark Stahl. Bröderna Stål. Det är de här som kostar 399 som är öppna nu. Mikkel Bødker, Ultra Rookies. Mikkel Bødker. Andreas Nudel. Ultra, en likadan, Ultra Rookie. Nikolaj Kulemin, Ultra Rookie igen. Nej, dåligt blandat va? Nej, nu kommer lite annat. Ryan Shannon. Ultra Rookie, men ett annat år i alla fall.
Kendall McArdle, rookie from Heroes and Prospects. Ja, Ottawa fick en hel del, Fredrik. TJ Hensick, Heroes and Prospects, rookie. No-namer sport med dem. Gabriel Bork. Samma där. Nästa är en Young Guns på Jerry D'Amigo. Jerry D'Amigo. Jason Ackerson. AHL rookie. Oh, nice! En Victory rookie black på Brock Trotter. Och de här svarta ramarna är ju inte dåliga. Okej, nu kommer ett riktigt roligt kort här faktiskt. Ultra rookie på Patrick Kane. Nice. Patrick Kane. Marc-André Fleury. Marc-André Fleury. John Tavares, Team Canada. Patrice Bergeron. Corey Crawford. Ja, lite dåligt blandat, men Patrick Kane är ju inte fel. Sen har vi Andrei Markov, Authentic Fabrics. Scott Gomez, The Specialist. Jersey kort. Future Watch Auto, Michael Frolic. Michael Frolic. Och avslutningsvis, ja, den är okej. Teddy Purcell, Future Watch Auto. Teddy Purcell. Tack så mycket, Micke. Patrick Kane är väl bästa där. Och de två autograferna såklart. Söndagens break ligger både i huvudtråden och även på YouTube. På Karlens hemsida där. Eller på sidan där. Oh nice, tack så mycket Tobbe. Ytterligare en rookie edition till Tobias Olofsson. Ska vi se Tobbe man rookie edition. Så. Och den. Så. Ja, se till nu är du redo igen då Tobbe. Så drar vi lite rookies. Patrick Kane är 35x är den Paul. Med 6 av 35. Kör! Kom igen nu då. Ge oss en Ovechkin eller en Crosby rookie. Vad fan. Jag vill ha förtjänat nu.
Korsby. Korsby, Korsby. Okej, lycka till Tobbe. Vi startar med en Luke Shen Ultra Rookie. Luke Shen. TJ Oshie. Ja, Peter, priset stämmer. TJ Oshie Ultra Rookie. Och så en till, Michael Frolic. Ultra Rookie. Vi har Enver Leasing, Ultra Rookie också. Enver Leasing. Ingen jag känner igen. Patrik Thoresen, rookiekort där också såklart. Det mesta är väl rookies i de här. Mikhail Stefanovic. Mikhail Stefanovic och Tyler Myers. Zach Dolpe. Och sen har vi en Young Guns på Michael Bornival. Jävla vad sjukt. Tom Wilson. Sen har vi en Victory Black på Casey Wellman. Och nästa kort är ju rätt sjukt efter vad jag sa innan. Vi har en Rookie Showdown på Alex Ovechkin och Sidney Crosby. Jävlar vad sjukt. Och ett häftigt kort eller? En sån här 3D-rackare som byter spelare. Ja, häftigt. Grattis till den. Vi följer med lite Steven Stamkos. Du kan få massa sjuka hits. Steven Stamkos igen. Sen har vi Alex Ovechkin. Oh, den här kanske jag behöver. Jag ska kolla på den sen. Fleury också. Marc-André. Vi har Anton. Oj, vad är det här för coolt? Anton Stastny. Authentic Fabrics. Från Quebec Nordics alltså. Cool. Sen har vi, oj. Andrew Alberts. Hot Materials. Nobody. Future Watch Auto på Ilya Zubov. Ilya Zubov. Och så avslutningsvis en riktigt cool Rookie Jersey Auto på Micke Backlund. Micke Backlund. De nya kardan kommer kosta 750 ungefär, Kenneth. Fyra kort. Vi får prova om det uppskattas med lite mer high-end. Lite mer bazooka-kort som vi kan kalla dem. Så, jättetack Tobias. Då ska Peter ha en likadan också. Peter Rehov, Mr. Rave. Idag firar vi lite jubileum med jubileumspriset. Ja, det var så att jag är redo Peter.
Fem tror jag har kvar av de gamla, Kenneth. Alltså så många rookie-kort för 400 spänn. Även om det är halvdana så är det ju bra att träffa liksom. Oh, nice! Här kommer ett roligt kort kan jag säga sen. Peter. För oss vänner bananer i alla fall. Han är så svensk man kan bli. Vi börjar med en Nick Foligno. Ultra. Där också. De har lagt dem längst under sig allihop. Eric Johnson. Rookie card. Nikita Filatov. Filatov. Rookie. Ultra. Ladislav Schmid. Ultra rookie. Sen har du han superstaren Michael Caruso. Ingen aning. James Wright. Duncan Simmons. Vi har en Jungans på Max Reinhardt. Kom igen nu då. Brandon Whitney, jag vet fan. CHL rookie. En black då. Jajamän, vi får en black rookie här också. Brian Pitten. Och de svarta är... Oh, kolla här då. Nu ser vi vad de har gjort. De har bara delat upp det. Så du får istället Jonathan Taves. Ultra rookie. Och det är väl inte fy skam med lite Jonathan Taves, va? Ingen dålig spelare. Ja. Oh wow, Tobbe Olofsson, den Ovechkin basekortet som vi drog där innan vill jag ha. Den byter gärna till med den. Ja, vi får en Ovechkin igen, en World Prospect. World Prospect, eller Base of Baseman. Crosby. Crosby, och sen har vi även Malkin såklart. Och en Super Series på Nathan MacKinnon. And we have, what is this? Antero Nittimäki. Authentic Fabrics Dual. Chris Campoli. Hot Materials. Två autografer nu. Oh, nice! Den är inte fy skam heller. Nick Foligno. Be a Player Signatures. Men den sista är ju utan tvekan den bästa. Vi har Future Watch Auto på Jonathan Eriksson. Grymt. Jättetack, Harry Hov. Jag bugar och bockar. Future Watch Autos är ju aldrig dåliga. Det är väl de mest eftertraktade serierna va? Tror jag i alla fall. Och lite koll borde jag väl ha i alla fall. Så. Tack så mycket Peter. Ja. Mycket kort för en liten peng i alla fall. Vi ska se. Någon mer som vill plocka något idag? Något annat kanske? Sugen på att öppna något mer. Jag vet inte vad bara.
I do not know what I likes. Eller ska vi låta brors... Han kanske redan har kört igång i för sig. Det vet jag inte. DJ Klaus. Han kör 21.30. 10 minuter till. Sen kan vi kolla in på Klaus Break. Är det ingen som vill plocka något mer? Vi har ju en wunderbar dag framför oss. Wunderbar dag. Ska jag se vad jag har kvar? En sekund. Numren är 2, 4, 7, 18 och 31. 2, 4, 7, 18 och 31. Cartilan di boxi. Cartilan. Nej, det ser väl ut som vi får ge upp där då, mina vänner. Tycker ändå om er. Ja, okej, Kenneth. Nummer 31. Fyra kvar. Så. Ja. Då kör vi. De är, finns egentligen inga riktigt dåliga kardanboxer, om jag ska vara ärlig. De är rätt bra alltså. Man ska vara helt ärlig. Vi börjar med Laurie Boschman Classics Signatures. Laurie Boschman, gamla Jets. Och nya Jets. Vi har en Limited Monikers. Nummer till 49 på Alexander Burmistrov. 49xan. Alexander Burmistrov. Vi har en Inked Rookie Sweaters på Joey Hischen. Joey Hischen. Oh, nice! Vi har en Double XL Materials på Filip Forsberg. Och vi avslutar med... Game Used Autograph Memorabilia på Ted Lindsay. Den är ju inte fy skam. Grattis till den, Senior Kenneth.
Señor Kenneth. Ja, Ted Lindsay är inte dålig. Thank you, my friend. Thank you very much. Very much. Jag bugar och bockar. Yes! Ska vi nöja oss där då? Så går vi in på brossans öppning. Och så hoppas vi på... Fan tog jag. Jag kommer inte ihåg vilket lag jag hade. Jag får kolla upp det. Här har du Paul. Pierre-Luc Dubois. Christian Fischer. Hayden Fleury. Hayden Fleury. Är Klas Bräck inte ens fullt? Det vanliga. Fan, skam. In med er och plocka något. Victor Mate. Authentic Rookie Auto. Tarasenko. 91-exare. Base. Och Taylor Hall. Det ser du vem det är på. Det är Martin Broder. Dux. Nej, Dux har jag. Ja, klasser, kör du igång nu eller? Kan jag stänga ner nu så du kan köra? Ja, en till. Ja, då kommer jag tacka för idag mina vänner. Ses vi på söndag. Jag slänger upp ett break imorgon eller väldigt sent idag. So be ready, be prepared my friends. All right. Ha en trevlig helg så ses vi på söndag. Ajöken.